Hej och välkomna till en ny video. Jag vet inte vilken del det blir. Det blir på den gröna, Deep Green. Jag tänker visst vi ska köra en lägesuppdatering bara. Bara för att jag är så dålig på att ta kort. Jag tar aldrig kort när jag håller på att tänka att ni... Det blir väl ingen direkt... Jag har ingen planering för någon film och det har jag inte för den här heller. Så det här kommer väl bli någon slags visning av vad vi håller på med liksom bara. En tilläggning heter det kanske inte. Komplettering till projektet som man säger. Då börjar vi här. Det här, jag vet inte vad det här var för järn. Det hittar Britta jag. Och då har jag de här. Det här är ju ett vanligt Mersa blinkers bara. Och ja, man kommer få skruva lite här, men huven behöver ju liksom aldrig öppnas. Det kanske blir lite dubbel, jag kanske visar det här. Och då blir det stadigt som satan. Men ja, man får ju skruva de här. Men det är som folk, åh vad jobbigt, hur ofta öppnar man huven då? Om man inte har några bekymmer, då öppnar man den kanske. Fyller spolarvätska, kollar oljan när man tankar, bilen brukar göra. Kolla alla vätskor då liksom. Det är typ då. Den har ju fått lite mer komplettering i form av dörrsidor nu. Britta har gjort rent dem. Det är ju rökt i bilen så att, ja, det är som det. Det luktar dock inte rök. Golvet har vi slipat plåtrent, det började ha börjat rosta lite. Det är draget slutstegskabel plus den dragen här och så ser ni lågnivån på den sidan i rött. Innertaket bak är upplagat och dit satt. Det är lite veckat på kanterna, det lever jag med. Ja, instrumentpanelen är bara grovtorkad. De här kanalerna är tagna från den andra 79 reservdelsbilen. Vi ska snart gå ut i blåsen och titta på den, ska ni få se. Vi ska ta innerkonsolen från den i taket också. Så vi får se, det här kanske blir en komplettering till inredningsvideon. Och det är isprutat med linolja överallt i alla hål. Så det ska göras igen innan inredningen sätts i. Men jag tycker det börjar bli ganska fint. Jag väntar dock på dörrlister här, för det hade jag faktiskt inga. Det tror jag sa också i förra videon. Det blir lite återupprepande, men man är nästan senil när man är 34. Och det tog faktiskt ganska mycket tid, för det fanns inte. Det var inte komplett, så jag de här handtag och så fick jag plocka från mitt stash. Jag fick ihop tre vevar av samma färg, men jag fattade som fjärde där. Så jag får antag och en askkopp, men det har jag faktiskt. Så det är väl där jag är nu, tror jag. Det var ju föredraget i högtalare till alla på alla fyra. Dock så hade de ju liksom köpt kanske 8 meter kabel så hängde alla här under. Så liksom det var ju hur mycket kabel som helst som jag bara fick plocka ur. Alla dörrar är linoljade i botten. Här ska dit, men jag kan inte öppna dörren fullt så jag får inte ditt klips eller fram. Den listen ska dit också. Men som sagt, allt sitter där det ska. Och den här dörrsidan har inte brytt ut rent ska jag tala om. För den här hittar jag i mitt stash. Jag hade 3 sådana dörrsidor så jag har tagit dem. Bästa av dem vi hade. De här listerna börjar på bli ganska dåliga runt om att släppa. Jag har tagit dem på den och den. Så nu är det svart sådär. Men det är nästan sådär för duga faktiskt. Instrumentet kommer ju bli fel. Vi ska ju sätta en liten 300 bakaxel. Men det kommer jag till. Vi har ju en 300 som det säger det spill. Så vi kommer ta bakaxel och instrumenthusen och den. Och den här har gått 31 273. Och den andra har gått 32 400. Så den ökar 1000 mil. Men det är skitsamma. All den här underredsmattan, vad heter det, borttagen här då. Det finns en gammal lagning där. Som jag har slipat till och fixat lite. Och sen är det målat med någon giftig jäkla svartfärg typ för industriellt bruk. Det är väl silikonen skulle jag tro. Det är väl därför den kallas giftig. Men det spelar ingen roll här inne. Så den börjar på. Den lilla bilen. Nu kommer vi gå ut och då kommer det faktiskt blåsa en del. Jag vet att det gör det. Det har ju blåst nu här i 2, 3, 4, 5 veckor alltså. Och jag vet inte vad man ska göra, jag kan inte göra så mycket åt det. Så vi ska gå ut och ska vi titta på den där bara och... vad vi ska mer ska plocka ifrån den. Ja, här står den. Jag körde faktiskt in den här 300 automat. Går som en dröm. Egentligen en ganska fin bil, men den är ju slut i botten alltså, tyvärr. Här inne ska vi ta den där mattan också, för det blir grön golvmatta Britta bestämt och det tycker jag blir bra. Och sen ska vi se om vi kan rädda den där konsolen. Den är lite fuktskadad här, men den är betydligt bättre än den där inne. Den ska jag försöka få den, tänker jag. Ja, det är väl det som är kvar här, egentligen. Nu ska vi stjäla det här också. Nu sätter det in bakhuskrom, men det blir kanske en annan film. Så är det, så nu ska jag försöka få den headlinen här. Men jag tror att den där är hel, så jag tror att jag börjar där inne med den som är trasig ifall jag har sönder den. Jaha! Jag vet inte hur mycket ni kan se av det här, men...
Då säger alla, fan vet du inte hur den där sitter eller? Nej, jag har faktiskt aldrig skruvat där med den här, men jag antar att det är stjärnskruvar där och där. Och spegeln tror jag väl har jag för att den är bara och liksom sådär. Nu ska vi ta stjärnskruvar och släppa på de här. Det kanske bara är dem, men den var den redan borta. Jag får hämta en mejsel för att se. Jag har aldrig bytt någon sån här på någon mesh. De brukar alltid vara trasiga. Nu har jag handskar på mig. Så nu ifall jag skär upp mina fingrar. Det brukar kunna hända ganska ofta att jag gör det faktiskt nu för tiden. Så, är det skär det här med? Nej, det är något annat också. Mycket olika tycker jag. Verkligen mycket olika. Oj, det kändes inte som det var rätt där. Jo, tydligen. Ut med det här. Den här fick sig en limning. Och lite sådär. Och jag vet för er som nu är nördar att nej, det är inte samma takkonsol i en bil med taklucka och en bil utan taklucka. De har två olika nummer. Men vi ska försöka få dit den här som har varit till en taklucka i den som inte har taklucka. Jag tror det kommer bli bättre än den andra som hängde ner. Förhoppningsvis. Jag har beslutat mig för att köra svarta A-stolpar. Mycket för att det sitter redan i bilen. Och de där gröna var inte så fina. Men. Och tänker ni så här. Ska han stå och rapa hela tiden nu när han väntar? Nej, det ska han inte. Vi ska montera tidsenligt extra ljustillbehör. Vi ska montera gula dimljus här. Och jag tänker mig att vi ska vara. Så kan man tända den här lampan? Klarar jag det? Det är Brittas jobb egentligen. Jag ska vara här på det här jämt och sätta ut någonting. Och sen köra gula dimljus. Ja, så vi börjar ju med att vi rotar ju fram då. Ja, jag ser faktiskt två gula dimljus. Där. Det är nog 24 volt från någon lastbil jag hade. Men skitsamma. Vi ska ta fram dem på bänken. Servar upp dem. Gör ett par järn. Montera dem. För det är färdragigt med kablar redan. Så vi kan bara koppla på oss. De här järnen fanns i mitt stash. Det var dock bara borrat M6 där. Så jag har fått bara upp dem. Men de är ju vridna. Jag vet inte om de har varit till faktiskt. Men... så de här kommer funka tror jag. Det är samma mått. Så, inte riktigt här, men det är skitsamma. Så att de här har jag slipat av med stålborste i min smärger. Och sen så ska de nu få lite zinkspray bara på sig. Så det gör jag nu. Och så kommer jag tillbaka med lamporna. Så där. Det är mycket kabel på det här, något gammalt. Det här har jag en gång limmat här också. Det blir bra där till den här gamla besten. Så här är det minsta skruvmejseln. Jag tror det är sån här med dubbla lampor, 25 i de här. Vi kommer ju använda 5 wattare för det här är ju bara estetiskt. Vad säger den här tror du? 24 volt, 25. Ja, det ska vi väl ta. Men den här gula kabeln här, den kommer ju räcka. Den svarta är gjord. Vi kanske kan vara så snåla som vi nyttjar de gamla kablarna, dock i det här höljet är inte något roligt, men rött liksom. Så där då. Den här verkar ju vara uppsmord. Då tänker ni sen kanske zinkspray, det har vi inte använt, är det bra? Nej, alltså det är inte så bra. Det är inte bra om man ska måla på någonting och sånt. Det är bra så här till ett järn under bilen, men det är annars ska man lacka någonting till byta någon sparklåda sån här. Nej, då flagnar oftast med zinkspray, så det är inte så bra. Rostskydd, ja. Varför är zink bra mot rostskydd då? Jo, för zinken är ju mindre ädel än järnet och då blir det så att då offrar den sig först. Det blir som en offranåd. Har vi några 25 här i mitt glödlamps? När hittar jag ut den? Då måste jag väl ha en sån här 25. Kolla i skåpet. Vad vi har här då? Det var enpoliga, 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 tvåpoliga.
12 volt, 25. Bra. Annars får vi gå ut och sno en bakhus på någon järnmärs som står här. Åh, ni kunde inte ha skrivit lite. Äh, 24 volt. Mm. Vi kanske får skäl i någon gammal biljäkel då. Här är bara begagnade H4. Ja. Och där är inte 21,15 watt bara. Här då, 12 volt. 21,4. Ja, i värsta fall så. För där visst var det 24. Ja, det var 24 och det där är 21,5. Ja, i värsta fall så går det med 21,4. Vad har vi här då? 12 volt, 21,5. Bra, då har vi två sådana. Lägger vi ner den här, det är 24 volt så att jag vet inte vad Britta tänkte att jag ska ha dem, men jag har dem väl där. Det här är Britta hemma som har fixat det här åt mig. Jag hade alla låg i en hög förut. Så det här gjorde hon verkligen bra. Och vi är ju så här, vi är ju lite fula så vi kör VD bara på sig. Sen bara köttar vi på lite. Så den får liksom guckla rent. Så. Där sitter den sen. Det måste vara det sämsta som har gjort. Den här ska ju vara fin. Den var inte billig ska jag säga. Nej, den tog han ju inte i alla fall. Titta på den här. Ta den här. Den tog han. Den tog han också. Fint. Den där har jag väl nött i sönder. Kolla nu. Handy dandy. Oj då. Och den här kabeln ska vi dra till jord någonstans. Den här ska vi ha en ringterminal på. Så. Nu kan vi skruva tillbaka den här. Den kommer ju hänga upp och ner. Sen ska vara så där. Nu kommer jag göra ordning den andra lampan. Precis likadant som jag gjorde med den här. Sen får vi se om vi ska, hur det blir när vi sätter det på bilen. Om vi kanske, ja, vi kanske drar upp alla kablar, men vi ska nog bara använda 5 watt. Så jag är klart den andra och så syns vi när vi monterar järnarna på bilen. Nu är vi ju här. Ja, vad fan ska vi annars vara, tänker ni? Alltså det är så mycket järn på det så jag tror inte jag behöver ha några brickor överhuvudtaget. Det blir ganska bra ändå faktiskt. Ah, får nog hoppa runt faktiskt. Ta med lilla pan här då. Åker fram här och se här. Vi ska se, det här kanske vi måste låsa sen. Vi kanske ska ha jorden där. Det märker vi. Så du får dra fram dem gärna lite. Ser nästan så ut va? Oj! Ja, där får någon dra åt sen. Jag ser på bra en taggbricka där i alla fall. Jag vet. Typ så där då. Får ju rikta så det sitter lite snett. Det får vi göra. Ja, och sen ska jag tejpa kablar och sen går de upp här. Jag tejpar lite kabel och sen så gör jag likadant på andra sidan och så syns vi sen. Då var de på plats. Jag har fortfarande verktygen här i min hand. Jag lägger ifrån verktygen. Tänder vi på får vi se. Fasiken. Ja, det har varit väl coolt. Ser ni järnet där? Det kanske inte gör.
Nu är kablarna uppstripade. Så går de via de här andra X-kablarna upp här. Och sen här ska jag snygga till lite. De är ju relämatade de här. Och det är därifrån de har tagit ut signal. Så jag tänker att det är ett relä där inne under i smältpanelen. Det borde ju fan kunna driva de här. Coolt. Det har varit väl tidsenligt, eller vad säger ni? Kom igen, hej hej. Sitter ni här innan jag... Oj. Oh. Nu ska vi se då. Nu vet du att det här är inte riktigt samma konsol. Så risken att det kommer bli lite problem, den är ju... Den finns ju liksom. Takluckekonsolen är en icke-takluckebil. Ja, vi skiter i att den var åt fel håll nu. Nu försöker vi bara få dit den så att jag slipper ha den hänga som ett jäkla. Ledsen är den ju, men... Ah! Rom byggdes inte på en, då. Den var tilldragen. Bättre där i alla fall. Jag ska sätta en liten skruv där. För att få det här bli riktigt bra sen. Ja. Så kan det bli. Det är bra. Ja, den är lite fuktskadad här med faktiskt här. Men jag tänker att det får vara så. Jag tror inte det är någon idé att man börjar på riva i det. Men här är den ju också lite ledsen liksom. Kanske att man kan lyckas och få dit någon skruv där. Backspiegel. 123 har ju bara som två hullingar, så det här brukar ju vara lite kul att få komma dit. Det här brukar vara lite... Så. Ja, just det, vi har ingen ström på nu. Fixat. Ja, det vart ju riktigt bra tycker jag för att vara från en takluckebil. Lite fuktskadat som sagt, men det får vi ta. Vi kan inte göra så mycket åt det. Vi har inget annat för dagen. Så nu ska jag bara städa ur lite här. Sen får vi nästan vara klara för ikväll, tror jag. Eller ikväll. För idag. Nu är vi klara för dagen. Jag fick lite mer att göra nu här som inte ska filmas då. Jag ska parkera om lite bilar och så här, städa lite på gården. Så det skiter vi att filma. Men vi fick i alla fall, medan vi väntar på limmet, varselljus monterade. Jag går in i en bakdörr här för det blir enklast för att se då. Och vi fick ju som sagt en takkonsol, dock ifrån, jag kan tända, sådär. Dock ifrån en takluckebil, så det är lite gliper där ute, men det skiter jag faktiskt i. Jag
tycker ändå att det är mycket, mycket bättre. Så den där ska få sitta till sig där, så ska den göras rent. Där borta var den knäckt, så där fick jag ju sätta en liten skruv. Jag skiter i det, ja, man kan ju måla en grön om man vill. Men Britta, hon har bestämt det här, och så bestämde hon... Eller bestämde, det låter som att hon bestämmer. Det var inte så. Hon föreslog grön golvmatta, grön takkonsol och vita stolar. Jag tror faktiskt Britta har rätt. Jag tror det kan bli ganska snyggt faktiskt. Jag hoppas det i alla fall. Men som sagt, vi får ju ta det vi har. Det vi inte har, det är en schysst hatthylla. Alla jag har är ju sågade i. Jag skulle vilja ha en som är helt osågad helst. Och är det så någon sitter på en fin takkonsol, svart, grön, ja egentligen vilken färg som helst, så är jag villig att köpa den, oavsett om det är den här bilden eller inte, för de brukar alltid se ut sådär. Så är det någon som sitter på takkonsol och eventuellt hatthylla, så är ni välkomna att hook me up, så kanske jag kan köpa det av er. För det är något som jag söker i mina bilar. Ja, liten hattig film, ingen planerat, men ni fick vara med lite här ute i garage i alla fall. Jag hoppas att ni gillar det. Jag gillar att ni var med mig i alla fall. Vi hörs, tack och hej!